Vi studsar vidare till en Jagga av lite äldre årsmodell. Den ska du få prata om, Johan. En Markfemman. Markfemma, ja. Ja, just det. Från 1950. Och en svart läcker skönhet. Wow. Ja, den är en klassiskt utseende på en engelsk aristokratbil. De är inte så flashiga, de är eleganta. Ja. Det är inte som en amerikan, tänk dig en amerikansk bil från samma tid. Men det här känns som att det är ett bra, eller ett bruksskick. Det känns som att den är liksom äldre än vad den är nästan, eller? Ja, men det är 1950, det är ju en förkrigs... Modell egentligen. Ja, som nästan alla engelska bilar var då, Ja. strax efter kriget. Vad skönt Sven, stuk. den här är svensksåld vad vi förstår, återregistrerad 1967. Och sen, den har nog aldrig varit speciellt dålig vad jag kan förstå. Det är lite småbucklor i den, sån här, det blir det ju. Sverigeskylten och det är ju skön Ja, kolla gammal. vilka linjer. Jämför den här med de här skärmarna och fotsteget. Det är ju som på en engelsk sportbil, en MG från 30-talet De också. är gigantiska. Ja. Jag vet, designen med de täckta bakhjulen gör ju väldigt mycket också för Ja. Ja, den blir helhetsintrycket. lite streamlined så att Ja, säga. precis. Och det har hänt någonting bak verkar det som, eftersom reservhjulsluckan går inte att öppna. Bakstötfångaren sitter i vägen på något sätt, så den har väl... Det ingår med allt, du kan återställa den med den gamla. Ja, delarna ja. Han som äger den är riktigt Jaguar fanatic. Så han åkte runt alla sån second hand träff i England och plockade lite reservdelar här så jag kan plocka allt tillbaka. Ja, jag tycker att man kan behålla bilen som den är, Ja. men bygga tillbaka den i lite lagom takt med just de här reservdelarna som är inköpta. De där lamporna är ju häftiga, tripod eller vad de heter, någonting. De är väldigt enkelt att köra också. Starta lätt och gå lätt. Och det är en ganska stor motor i den, Ja, rak sexa. Inredningen är nyuppsydd någon gång i världen. Det var väl normalt skinn i de här bilarna, men nu tror vi att det är någon leatherette eller någonting, något liknande. Det ser ut som skinn, men är nog inte skinn. Nej. Det är inte det exakt som du vill ha, men det är inte farligt. Det Nej. är bra fixat, bara lite så, kanske från 80-tals typ. Ja, precis. Nej, den väcker ett hobbyhjärta. Träpaneler som är original, antar Ja, jag. man ser också att de är lite krackelerade och sådär. Men bilen är ett jämnt trevligt skick. Oftast, jag tycker nästan att det viktigaste är att en bil är i jämnt skick. Så att det inte är någonting som sticker ut. En nylackad bil med jätterisiga fälgar ser ju tråkigt ut helt enkelt. Men det här är ett Det är sådana här genuine patina. Ja, precis. Inget konstruerat. Nej, nej, precis. Utan det är tidens tand. Exakt. Snygga handtag och allting. Ja, vi har skrivit RHD och det är väl engelska då? Right hand drive. Just det. Men det var beställt right hand drive för att det var Vänstertrafik i Sverige. Vänstertrafik i Sverige, exakt. Ser ni besiktningsmärket där från 74 som satt på ventilationsrutan? Ett taklucka också. Ja. Sån hand... Där kan drottningen stå och vinka. Ja. Right hand wink. Precis. Nej, man ser att det finns lagom pyssla med, men... Det är Maskinellt verkar den vettig, eller? Ja, jag har inte sett bilen i verkligheten, men Sean har sett den. Ja. Köra bar. Den går bra, den är lättkörd, vad jag förstår. Den finns grej för dem i England. Du kan köpa hur mycket reservdelar som finns för den motorn. För det är många Det är den här XK-motorn då? Ja, exakt. Så det är enkelt att fixa och köpa reservdelar. Den fanns ända till slutet av 90-talet. Ja, exakt. Den motorn. Lite svårt med plåt, men det finns någon som lite små blister på en framskärm. Men han hämtade den från England. Den står en new old stock. Så du kan montera en fabriksny ja, skärm för att en gammal. Ja, gammal. Okay. Det är jättestort. Så de som köper bil, de måste ta en släpkärra för att de måste få den in. Det är så långt. För alla delar. Ja.
Mm, snyggt. Ja, tack för det. Kul. Höjdjusterbar stol, säger jag.